Hej! Ja, hej ska ni vara och välkomna till vår sommarturné som vi inleder här i Varberg. Och redan när vi svänger in på fästningsområdet så är folkfesten i full fart som ni märker. I den här sommarsatsningen så ska vi berätta om bilen som hobby och vi ska träffa spännande profiler. Några rattar delar vi inte ut, nej. Det kommer att handla om helt andra priser, såna här. De ska vi dela ut både till häftiga och andra ekipage. Musik och bilar hör ihop, det vet vi. Och den rätta stämningen här ikväll den skapar vi tillsammans med Varbergsgänget Beach Band och dansarna Kaos. Mina damer och herrar, The Beach Band! Well, East Coast girls are hip, I really dig those styles they wear. And the Southern girls with the way they talk, they knock me out when I'm down there. The Midwest farmer's daughters can really make you feel alright. Tack säger vi till tjejerna och till Beach Band som vi kommer att få se och höra mer av senare här under kvällen. Att Varberg är en livaktig stad när det gäller bilhobbyn, det har vi fått många exempel på de senaste dagarna här nere. Men faktum är att det var motorcyklar som en gång presenterade eller placerade ska jag säga Varberg på världskartan. Det är tack vare Monark. En helt annan Monark var det ju som fick problem med knappen här i stan. Varberg kallar sig också för västkustens pärla och ikväll gör man verkligen skäl för det namnet denna härliga försommarkväll. Ja, Varberg, västkustens pärla. Hit kommer ungefär en kvarts miljon människor för att njuta av sol och bad. Ännu har inte säsongen riktigt startat, men det finns de som är modiga. Välkommen till kallbadhuset i Varberg, västkustens pärla. Bara 15 grader i vattnet, men barnen badar ändå.
Turisterna kallas för badgäster för allt kretsar kring havet. Här finns kurhotell, stugbyar och camping. Varberg är ett enda stort semesterparadis med golfbanor, surfskolor och annat skoj. I hamnen är det ständig rörelse. Många kommer sjövägen till staden och fiskarna levererar dagligen fångster från havet. Och så Varbergs fästning förstås, stadens varumärke som byggdes i början av 1300-talet. Hit kommer turisterna främst för att förvånas över historien om hur Karl den XII antas ha skjutits av en uniformsknapp. Sanning eller inte, en mäktig fästning är det i alla fall. Ja, kanonmullret från fästningen, det har tystnat och ikväll har det ersatts av maffigt V8-muller i varje fall istället. Det är mycket fredligare om inte annat. Ja, cruising är USA-inspirerat och Göran Ambell, du har upplevt cruising både i Sverige och på hemmaplan i USA. En sak som slår mig, det är väldigt svårt att hitta någon bra översättning till cruising. Vad ska vi kalla det för på svenska? Ja, det är väl helt enkelt att man glider omkring. Och i sån här organiserad form med flera hundratals bilar så behöver man inte åka bil heller, utan man kan ju bara sitta vid sidan och titta på. Mm. Det ser vi här ikväll. Jag har en känsla av att det här är ju folkfest. Man vet kanske inte att det är så här en cruising går till egentligen. Nej, folkfest är ju verkligen det rätta ordet. Det här är ju någonting för både gammal och ung, och de som är den äldre generationen känner igen många bilar här från när de var nya. Ja, det är en härlig stämning här ikväll och snart sagt alla motorklubbar runt om i landet har någon form av cruising på gång. Och här är det mycket nostalgi, det är en mycket viktig ingrediens. En Hillman, en PV duger mycket väl för att cruisa. Det behöver inte vara en amerikanare, men för många är det en förutsättning, det vet Christer mera om. Ja, det kan man väl säga. Vi har hittat en väldigt fin amerikanare här. Och förr i tiden så var väl det här med cruising och riktiga raggarträffar. Men idag så är det faktiskt barntillåtet. Eller vad säger ni om det här? Här har vi lilla Victoria, 9 månader, som sitter och åker en skeva 59. Berätta. Ja, hon gillar detta skallet. Ja, hon somnar inte bilen. Hon gillar det verkligen. Ja, hon gillar detta. Vad säger mamma om det här? Får man ha barn i en sån här fin bil? Ja, det tycker jag att de ska få åka med. Jaha, det ska ju börja sig tidigt krokigt ska bli. Och det är klart man kan väl knappast åka bättre än i en skeva 59 med måsvingar. Har ni haft den länge? Vi har haft den sedan 89, köpte vi den. Och du kan inte tänka dig att skiljas från den? Nej, inte min. Jag förstår det. Lycka till med Victoria. Vi ska också titta på varför just 59 har blivit så populär. Och det hänger ihop med de här, som man sa, måsvingarna. Vi ser de här typiska 50-talsfenorna. Och det är väl, om vi ska vara ärliga, lite överdrivet, men samtidigt ganska häftigt. Sen har vi de här bakljusen som nästan är ögonformade. Och det är också väldigt typiskt för den stora fenepoken, 50-talet på jänkebilarna. Det här är väl en originalbil kan vi säga, även om det är lite små ändringar på den. Men det finns de som ändrar bilarna enormt mycket. Vi ska titta på något alldeles i häftigaste laget. Ja, det är ju så att det är poppis med motivlack, det är poppis med krom, det är poppis med det mesta man kan tänka sig. Och här har vi hittat ett entusiastiskt par som har, jag vill säga, är det bil eller är det utställning? Ja, jag vet inte vad jag ska kalla det för, men kul har vi i alla fall både i garaget och när vi är ute på våra utställningar och snarare. Frågan är vad ni är mest, det verkar nästan skruva mest, för det här är ju inte gratis i tid att göra, inte va? Ja, det är ju 4 kvällar i veckan och resten och funderar man ungefär på vad man ska göra. Jag förstår det, men nog är den fin. Det är ren utställningsskick. Nu är det väl inte alltid det behöver se ut på det här viset. Det kan faktiskt vara lite enklare också. Eller vad säger du, Sofia? Ja, allt behöver inte vara 5 meter långa bilar och krom. Vi står här med en alldeles underbar bil som väcker mycket uppmärksamhet. Hur länge har du haft den här bilen? Ja, 3 år ungefär. Vad har du gjort med den? Det mesta. Det är bara, allting går efter principen att det ska vara billigt och enkelt och att jag ska tycka om det. Och det är något jag verkligen gör med den här bilen. Jag älskar den här bilen. Ja, det står det till och med på huven här. Den är min och jag älskar den. Men du, vad är det den inte har varit med om egentligen? Jag har slagit runt den. Ännu? Den har aldrig varit över 175, det tycker jag är dåligt.
Det kanske inte är så konstigt. Du, hur kommer man igenom besiktningen med en sån här bil? Man lagar den. Du står här med besiktningspapperna. Ja. Här är det första. Det blir några anmärkningar då. Så det andra rent papper. Det behöver inte bli så dyrt om man jagar billiga lösningar. Till exempel dörrgångjärn kostar 500 kronor. Men det är väl inget fel på vanliga ytterdörrsgångjärn. Det går alldeles utmärkt att ha. Ja, men lite... Då har man då fördelen att man kan ta med sig den om man vill. Till och med det. Ja, det är en strålande bil du har, hörru. Sen det här snacket om öppningsvinkel på dörren. Vi får se om den håller ihop tills du kommer hem. Ja, det blir det mer musik, tror jag. Bilarna som dominerar på de här träffarna, det vet vi. Och då undrar man, vad beror det på att det är just så mycket 60-talare, 50- och 60-talare, Göran? Ja, 50- och 60-talet var ju en väldigt speciell epok i bilhistorien som vi aldrig kommer att få uppleva igen. 50-talet, det var ju en tid av framtidstro och det återspeglas ju i bildesignen, speciellt ifrån Detroit. De här ser ju ut som pärlor i och för sig, men jag tror att går man runt här ikväll och kikar så tror jag att en del tycker att det är lite svårt att skilja de här bilarna. Är det pärlor, samlarbilar eller är det rent av raggarbilar? Ja, det här ordet raggarbilar är ju många som kanske fortfarande tycker att det här är. Och det vill man inte kännas vid riktigt, de som äger de här bilarna. För att massmedia har under årens lopp satt en dålig prägel på ordet raggare. Istället skulle jag vilja påstå att det här är entusiastbilar. Det ligger tusentals timmar bakom många av de här bilarna. Tusentals timmar i garaget. Filmindustrin hakade ju på den här vågen. Och just filmen Raggare då med Kristina Schollin. Den är ju nästan idag, ska vi säga, kultförklarad, den filmen.
Vi har satt ihop några bitar ur den för att visa hur dåtidens raggare såg ut. Dötter var här då. Vad ska vi göra nu? Gör det. Putsa kråk. Hur gick det då? Nej, jag orkar inte längre. Jag sålde som skrot. Gud, det är klok. Nu har jag åkt där uppe som en jävla följetong i 3 månader. Lagt ner flera 100 spänn på kärran. Vet du vad de sa idag? Skit på pilen. Kom igen nästa vecka. Ja, det där med allmän översyn, det är hopplöst. Ja, det är lika bra sedan som tror. Jag ska checka för skutan nu då. Pistolar. Taskigt då. Han smal i förgasaren sen. Men akta bergväggen, sa jag. Du har inga extra brallor eller en skjorta? Nej. Fynd det. Jag kan blunda. Du slipper. Men snuten kanske tar det sen om du åker omkring med ett naket tjack i bilen. Ska du blöta ner kalsingarna? Det är jag har fått. Du, Lasse, är du också en sån där kille som måste ha bilen med i sängen och motorn på tomgång om det ska bli något? Inte nödvändigt, hörru. För en sån känner jag förut. Kristina Skolin i filmen Raggare. Hon påstod att en del killar måste ta med sig bilen i sängen och dessutom ha motorn på tomgång för att få till det. Hur är det, tjejer? Finns det killar som älskar bilen över allt annat? Ja, de finns ju. Men det så fungerar inte hos oss. Ni är nog så ovanligt som ordförande och vice ordförande i Varbergs automobilklubb. Hur är det att vara kvinna i en så mansdominerad värld som bilhobbyvärlden? Det har fungerat bra. Vi har suttit 1,5 år och det har inte varit några problem. Hur väcktes ditt intresse för bilar? Jag vaknade imorgon och hade en halv fälla i lägenheten. Hur stor var lägenheten? 15 kvadratmeter. Det var inte mycket mer än en bil då? Nej, det var det inte. Hur är det allmänt? Börjar tjejer visa ett större intresse för bilar? Ja, om vi tittar på våran klubb då, Varbergs automobilklubb, så har de kvinnliga sökt medlemskap ganska mycket nu. Och det beror nog både på bilintresset och gemenskapen. Bilar har väl kanske varit ett område som killarna bevakat extra noga så här i jämställdhetens tidevarv. Är kvinnor välkomna till bilklubben och garagen? Mer än gärna, ja. Om vi tittar runt oss här på planen så finns det ju många, så att säga, muskelbilar som är väldigt maskulina. Men finns det feminina bilar också? Ja, man ser på de gamla amerikanska 50-talare så tycker jag de linjerna är mer feminina. Men sen finns det ju då Hot Rod och Mustang, andra muskelbilar, de är mer maskulina. Ja, Hot Rods, ja, är det mest maskulina man kan hitta, eller hur, Kalle Ingemar? Ja, det må finnas typiska tjejbilar, men det kan man inte säga om Hot Rods. Jag vet att du har berättat för mig att du känner inte en enda tjej som äger en sån här. Nej, det gör jag faktiskt inte. Det finns tjejer som har stort bilintresse, men jag tror inte någon tjej har byggt någon Hot Rod. Men varför det då? Ja, jag tror väl man kan säga att Hot Rod är kanske en typisk manlig grej. Det är ju
ligger mycket konstruerande bakom och det tar många timmar i garaget och jag föreställer mig att tjejer har kanske lite annat att lägga sin tid på. Men en del säger förmodligen att det här är att förstöra en gammal bil. Vad säger du till dem? Ja, det kan man ju naturligtvis tycka och det har jag respekt för. Tar vi den här bilen så är det ingenting som är förstört för det här finns inte en gammal skruv i den här bilen. Det är en plastavgjuten kaross från en Ford 1923 års modell. Och originalbilar som man bygger hot rods av kan ofta vara bilar som är väldigt dåligt skick och inte går att originalrenovera. Jag vet, du har berättat för mig att det har gått trender i det här också. Vad är det som är inne nu när det gäller hot rods? Vad ska det vara? Ja, man bygger ju bilarna efter både olika trender och traditioner och det är ju inte bara en hög hopplockade delar som många tror. En stil idag är kanske någonting som heter high-tech. Man bygger med mycket högteknologi i chassit och avancerad motorteknik med bränsleinsprutning. Det finns också gamla stilar, man har de gamla idealen att titta på. Mm. Och de här är inte billiga förstå? Det är inte så billigt att bygga de här bilarna idag. Det ligger många timmar bakom. Många timmar och tack vare att det tar så lång tid så har grabbarna råd med det. Mm. Vi får säkert anledning att återkomma till dem längre fram. She's real fine, my 409. She's real fine, my 409, my 409. Well, I save my pennies and I save my dimes. Giddy up, giddy up, 409. Before I knew there would be a time. Giddy up, giddy up, 409. When I will buy a brand new 409. 409, 409. I said, find my 409. Well, she got a daddy's car and she cruised through the hamburger stand now. See, she forgot all about the library. She told her old man now.
Ja, det här är inget ordinarie trafikmagasin, men en rubrik har vi i varje fall tagit med oss, och det är det här med gästföraren. Där en tittare får förverkliga sin bildröm, och det är precis vad en av människorna här omkring mig ska få göra ikväll. Okej, en sista fråga. Om du skulle bli gästförare i trafikmagasinet, vad skulle du förverkliga för bildröm då? Ja, kanske att köra den där gamla PV:n som mina föräldrar hade när jag var 7 år, som var deras första bil. Tack, lycka till! Har du varit med om någon liknande företeelse som det här tidigare? Nej, det här är första gången. Jag visste ju om att det fanns en smått berömd motorklubb här. Men jag har inte sett det här någon gång förut. Det är helt otroligt. Ja, vad har du för intryck? Ja, jag ser ju alla dessa människor som är besjälade av den här hobbyn. Och det är ju otroligt roligt att se. Tror du det här kan ha någon positiv verkan i samhället? Hur ser du på det här i stort? Ja, alltså det faktum att folk är så där otroligt intresserade av någonting, att man har den här känslan av att det är nästan det viktigaste i livet, den entusiasmen är alltid värd mycket i ett samhälle. Och jag menar, ungdomar som har sysslat med detta kanske sedan de var 12-15 år och nu är 40-45 års åldern. Det är ju en känsla, måste ju vara en enorm känsla att ha haft det här med sig så länge. Intervjun jag gjorde med dig i tunnelbanan när du precis hade tillträtt som kommunikationsminister, då sa du att en bil som du har speciella minnen av, det är den gamla PV:n, och då måste jag fråga dig varför. Jo, på 50-talet så var det ju inte så vanligt att arbetarfamiljer hade bil. Men när mina föräldrar då kunde köpa sin första nya bil, så var det naturligtvis en svensk ordentlig Volvo. Och svart skulle den vara, för det skulle liksom synas att det var blankt och det var nytt. Du körde den någon gång, eller? Nej, jag var ju bara barn då. Men jag åkte. Men nu ska du få den möjligheten ikväll istället att sätta dig bakom ratten i den här PV:n som är nästan identisk med den som dina föräldrar hade. Och vi har bilens ägare här någonstans, om jag får be dig Anders komma fram här. Vad kan du säga om den här bilen? Nej, det är en gammal beprövad modell, och det är jag och andra ägaren på den sen ny. Så det är det som är kul, för de flesta det har ju gått igenom många ägare då. Men jag köpte den 81, så och blev klar för 3 år sedan med den. Har du kört mycket med den? Nej, jag har inte gjort. Jag har ju bytt allting. Jag har attiserat allt. Då tycker jag vi tar plats i bilen om du överlämnar ratten då till Ines så du sätter dig bredvid. Ja, säkerhetsbälten, det finns det inte i en sån här gammal klenod. Du får klara det utan det, och krockkudde och sånt är heller inte påtänkt. Men den har många andra finesser, till exempel sökarlyse här till exempel. Det ser vi inte på bilar idag. Och sen det här solskyddet jag också. Ja, det är härligt. Nu drar ni iväg, hoppas jag, och vi ses lite senare i programmet. Lycka till! En svensk skönhet, det kan vara mycket. Det kan vara en vacker svensk najad. Men det kan också vara Tännforsen, en skulptur. Eller varför inte en vanlig liten linhårig unge. Men i år är det någonting annat. Det är en bil, Volvos nya PV 444. Med sin moderna strömlinjeform gör den ett intryck av elegans och kultur. Det är en rymlig bil. Framsätets konstruktion gör in- och urstigandet bekvämt. Och även i baksätet finns det gott om plats. Det är en snabb bil med plats för 4. Den är 4-cylindrig och har en 40 hästars motor. Där har ni PV 444. Bränsleförbrukningen är bara 0,8 liter per mil. Det är en bil för resliga svenskar. 4 stadiga herrar skapar ingen trängsel i den, och hattarna kan man behålla på. Dess rymlighet och goda ekonomi gör PV 444 till den idealiska vagnen för familjen och semesterresan. En resande med en provkollektion kan ha med sig hela sitt bagage i bilen. Och vid en shoppingtur i stadstrafiken är det behändiga formatet en hjälp mot parkeringsbekymren. Linjer, former, snabbhet och elegans. Allt samverkar till att göra PV 444 till vad den är. En skönhet från Volvo. Ja, det är nog visst med PV, det måste man säga. Och här har vi hittat en riktig PV-entusiast, Lennart Pettersson från Skene, som har renoverat den här skönheten, en cabriolet. Och det är ganska ovanligt. Ja, det är ungefär 40 stycken tillverkade. År 1953 gjordes de mesta av dem. Väldigt dyr bil på den tiden. Ja, den var ungefär dubbelt som en vanlig PV.
inte så mycket tak. Ja, men och den var ju ganska hantverk som jag sett i ord, bilen, och det var därför den blev så dyr. Ja, man gjorde den ju med en trästom och så klädde man den med plåt. Ja, ja. Och det var så mycket jobb med bilar så att de slog aldrig på marknaden. Det blev för dyrt helt enkelt. Jag vet att du inte vill tala om vad en sån här bil är värd idag, men om jag kan säga att det handlar om, ska vi säga, en kvarts miljon. Ja, det är möjligt. Något åt det hållet. Men man kan göra andra grejer med PV också. Vi ska gå över och titta på en kanske liten galen grej här. Häng med här borta. Ja, det här är alltså en PV som är 33 år gammal, en 62 års modell. Men det är ingen som man är riktigt rädd om, för det här är nämligen en tävlingsbil. Den ska gå som historisk racing och den har en maskin som är en vanlig B18 men trimmad till bortåt 150 hästar ungefär. Så och ser vi också att bilen är sänkt, den är mycket lägre och det är bara för att den ska få bättre vägegenskaper. Om vi sen, om jag får hjälp med att öppna dörren där, kan du öppna dörren, ska vi ta och titta in i den. Vrid till så, så ser vi att det är en väldigt egoistisk bil, för det finns bara en sittplats i den. Och en ordentlig burbåge. Och sen har vi då en specialstol, finns lite extra mätare i den också. Och allt är gjort för att det ska gå fort med den. Beroende på vad det är för bana och utväxling så kan vi nog räkna med ifrån en 150 upp till en 210, kanske något sånt. Vi ska titta på en annan grej som är lite ovanlig på en PV. Och det är att vi har bensinpåfyllningen här uppe, för den sitter alltid på andra sidan. Om du är snäll och vrider på handtaget där och öppnar den och håller upp luckan så ser vi anledningen här. Här har vi nämligen en specialtank och den här tanken är en sån här säkerhetstank fylld med skum så att inte bensinen ska rinna ut om man skulle välta på den. Så kan man alltså göra med en 33 år gammal PV och det är faktiskt jag eller vi som ska åka racing med den här. Vi har spikat ihop den som vi säger under vintern. Nu ska vi ha en tävlingspremiär, det ska bli skojigt. Volvon är gjord för att passa just er. Det känner ni så snart ni satt er bakom ratten. Ja, här finns allt ni kan önska er av en riktig bil. Elegans. Säkerhet. Ekonomi. Helt gjord för er. Från den nya vindrutan med större frisikt till den böjda bakrutan. Ett nytt led i säkrare körning. Bagagerummet, som blivit 30% större, har nu plats för saker ni aldrig trodde skulle få plats. För varje ny mil trivs ni ännu mer med Volvos förnämliga egenskaper. Ni glömmer att det finns något som heter stora avstånd och dåliga vägar när ni kör PV 444. En ny värld full av nya upplevelser öppnar sig för er med en Volvo. Lätt och behändigt trollar ni fram två mjuka, sköna bäddar i er Volvo. Sov gott. Volvos värde varar väl. Massa gummi, får tag i gummilist. Det är dags att dela ut pris. Det har sannoliken inte varit någon lätt uppgift. Jag har gått omkring och tittat på alla bilarna många, många gånger. Och jag vet att alla som är här med sina bilar har lagt ner åtskilliga timmar på att göra dem fina och välputsade här ikväll. Men till slut så fastnade jag för den här lilla, lilla Messerschmitten. Kan man öppna huven på den, tro? Hej, hej. Hej. Det är ingen stor bil du har. Nej, det är en så kallad MC-bil. Kan du berätta lite grann om den? Ja, det är en 1961 års modell, Messerschmitt, 200 kubiks tvåtaktsmotor, 10 hästkrafter. Hur fort går den? Ja, den marschar, man marschar väl en 75-80, går fint. Och du har i alla fall en av dina söner med i baksätet här, men så värst många fler får inte plats. Nej, men han åker gärna med när vi ska ut och glida. Jag tycker att din bil väl är värd ett pris, så därför överlämnar jag mitt pris, Sofias val, till dig och säger grattis. Tack så hemskt mycket, tack. Få en applåd runt omkring er också. Ja, det var Sofias pris. Göran, har du bestämt dig? Nej, men det är på gång. Det finns mycket bilar här så att det är nära nu. Jag har det några. Är oerhört mycket att välja på. Det är en fantastisk kväll med så mycket bilar och så mycket intressanta människor. Men jag hittar min favorit här ikväll och det är den här. Är den inte fantastisk? Den gamla IFAN från 1954. Tänk sig en sån härlig cruisingbil. En tvåtaktare att komma tuffande i här bland alla V8-or. Och Ture Persson, du äger den här bilen och den såg inte så här ut när du köpte den. Nej, det gjorde han faktiskt inte. Ska du berätta? Ja, den var egentligen skrot.
Den stod ute, så taket det låg ner i sätena. Så jag har byggt upp hela träkarossen, om jag säger så. Och sen har jag klätt den då med pergamid som det var. Och lackat upp den och gjort den i ordning. Ja, det här är en bil som är byggd i plywood och pergamoid. Ja, sådana material som knappast finns idag. Det finns inte. Det finns inte. Det är bakulit eller instrument på redan. Och vad sa grannarna när du höll på i garagen med jag den här? Jag var inte klok. Det håller man för, det kände jag. Men nu har de ändrat uppfattning, eller? Ja, de tycker den ser bra ut. Jag vill i varje fall överlämna den här lilla bucklan till dig. Varsågod, och som ett bevis på att jag tycker att det här är en av de absolut mest fantastiska cruisingbilarna här i Varberg ikväll. Säger jag till dig. Tack, tack. Tack. Heter de Kalifornien-inspirerade tjejerna ifrån Falkenberg. Och kaotiskt, det är en bra beskrivning på den här kvällen här vid fästningen. En fantastisk kaos, ska jag vilja säga. Hundratals bilar och tusentals människor samlade här ikväll för att titta på bilar. Men vi ska inte glömma bort hojen ändå, för att det var hojen, för att återkomma till det, som en gång i tiden gjorde Varberg känt. Ja, här har vi hittat en riktig MC-legend, Ove Lundell, Mr. Monark själv kan man väl nästan säga. Välkommen hit. Tackar, tackar. Och här har vi en av dina pärlor. Jag vet faktiskt, ska man säga, inte vad cykeln hette en gång. Ja, det är min Monark sedan 1965. Det är din riktiga tävlingshoj. För er som inte känner igen Ove kan väl berätta att det var väl nästan Mr. Motorcykel. En av våra riktigt stora MC-killar som, ja, du vann massor. Du åkte cross och tillförlitlighet och six days och... Du var väl... TT och isbana, ja, allting. Nu räcker det. Han åkte en herrans massa motorcykel. Och den här var du faktiskt pappa till en gång i tiden. Ja, den byggde jag 1964-65. Du var ju testförare här på Monark. Och Monark förknippar man ju med Varberg. Och idag är alltihopa borta. Ja, alltihopa är inte borta. Men att själva produktionen av materialet är borta. Nu monterar de bara cyklar. Ja. Tid så gjorde man cyklar här. Vi kommer ihåg massa Blue Fighter, Blue Arrow och allt vad de heter. Men det här är en höjdarcykel som bara finns ett exemplar av. Och den tävlar du på fortfarande? Ja, den köpte jag tillbaks 89 och renoverade, och den tävlar jag på nu. Ja. Ja, nästan varje vecka. Ja, du ska köra i helgen då. Tack så länge.
Hej. Nu ska vi titta på en väldigt skojig cykel. Det här är faktiskt motorcykel. En trike alltså. Det betyder att den har tre hjul. Är en folkvagns ägare. Hej du. Vad säger du om detta nu då? Du sa att den inte var besiktigad, men den är ju grann som bara den. Har vi något pris på en sån här? Ja, det ligger delar för 120 000 ungefär. Aj, aj, aj. Ja, då är det inte så lätt för en vanlig dödlig att få ihop det här, eller? Jo då, man behöver inte ta nya delar som vi har gjort, utan det går ju faktiskt att få ihop en sån här för runt 35-40. Ja, det är alltså en folkvagnsmotor och folkvagnsväxellåda. Men sen har du, det ser ut som, för den oinvigde som nästan lite Harley Davidson fram. Ja, det är en webbgaffel som ligger fram då. Och det är alltså en sån typisk gaffel som man mycket använder på HD, va? De här spetsarna som sticker ut här, anledningen är bara dekoration? Ja, den får du inte ens ha egentligen, det är bara dekoration. Godnatt, godnatt. Ja, men vackert är det. Kan du inte sätta dig på den, får vi se hur det ser ut om man sitter på en i alla fall. Pokal har han redan fått. Ja, det var en grann sak. Sen har du en liten bönpall där bak för något trevligt på, förstås. Ja, men kom du som är trevlig, sätt dig på den du med då. Ja, är det roligt att åka på den? Ja, det är roligt. Kan vi höra den? Ja, det måste man ju höra om det ska vara lite muller. Vi får bara ett litet muller här. Sen ska vi lämna dig, titta. Ja, så låter han. Ja. Tack. Ja, Göran, då var det din tur. Då ska vi se vad du har hittat för någonting. Ja, jag hittade en väldigt fin Buick Special, 1941 års modell. Jag är väldigt svaga för de här 40-tals amerikanare. Den är läcker. Och det är Per-Olof Karlsson här från, Per-Ola Karlsson här från Varberg som äger den här. Var den i det här skicket när du köpte den? Nej, det var den inte. Min långt nästa grej på. Har du hittat den här i Sverige eller? Nej, den är importerad från USA. Ja, hittar du den där själv eller har du någon annan hittat den åt dig? Ja, det är en bra kontakt per telefon. Och vad har du gjort åt den här? Du har renoverat den helt och hållet? Ja, det mesta. Utom lackeringen har jag gjort själv. Ja, det är en väldigt fin bil. Det här är ett business-coupé. Det betyder att det finns bara ett framsäte i den. Och bakom ryggstödena så finns det plats för resväskor som är helt i tidsenlig stil med bilen. Och då ska jag be att få räcka över det här priset till dig. Och det är Ambells bästa, står det. Varsågod. Och det här är ju kanske inte någon direkt cruisingbil. Det har vi däremot här. En Cadillac 63. Och när den här var ny för 23 år, för 32 år sedan, då såg det ut så här i reklamen i Amerika. The road to perfection. Traveling this road for 61 years, and we have journeyed farther and traveled it faster than any other motor car in the world. And the cars that are traveling it today will reach new destinations, for these are the Cadillacs of 1963, big, bold, and beautiful. Their journey has already taken them through every possible test of mechanical excellence. Of endurance and response, of dependability and power, of efficiency and performance. And the news is big. These are extraordinary Cadillacs. Cadillacs that can do things that no other motor car ever did. Ja, det är dags för pris och då måste jag säga att jag går lite grann emot strömmen. Det är så många, många fina jänkebilar här och fina motorcyklar så det är sannolikt ingen lätt uppgift. Men jag har hittat en grej som jag tycker är vacker, nämligen en engelsk Austin Healey och en 3000 dessutom som var värstingsmodellen kan man väl säga. Här har vi ägaren som är ganska mallig idag att ha en sån här fin bil naturligtvis. Jo då. Du berättar en lite rolig historia, den här kommer från Polen. Ja, den kommer från Polen, ja. Det var en polack som bor i Sverige som hade importerat den som jag köpte den av. Men då såg den inte ut så här? Nej, då var den nästan ett lik.
Då var den som Polen om man säger så. Ja. Ja, nu ser vi den härliga sexan, dubbla förgasare SU, en äkta läderinredning och riktiga klassiska fina sportvagnslinjer. Jag kan bara säga så här att med stolthet så vill jag lämna över glänningspokal till dig för denna mycket vackra bil. Och vi som står, en applåd för denna bilen, eller hur? Visst! Ska vi titta på lite detaljer? Det har vi tid med, ja. Vi ska titta på lite detaljer här. Titta här på den här ratten, ekerratten, var ganska typisk för sin tid. Jag vet till och med när de sprack de där rattarna så man satt bara med tre pinnar på det viset. Men det är inte risk att man gör med den här. Sen har vi då skinnklädsel och tänka sig också att man faktiskt körde rally med de här bilarna. Erik Karlssons fru, Pat Moss, hon körde rally med sin här Big Healy och det var ju alldeles fantastiskt. Men då såg de inte riktigt ut så här för det var ju störtbåg och sådant i dem. Kan vi inte få lyssna hur den låter? För jag är lite, jag hör på sig nästan pervers på det här med motorljud. Ska jag hålla något där? Ja. Är det hemligheter på gång eller? Jaha, nu vet alla det. Där har han strömbrytaren. Ja. Ja, nu får vi höra hur han låter. Det är alltså den stora 3000, det är alltså en 3 liter sexa engelsk ton. Ah, det är väl ganska mulligt va? Eller hur? Visst är den värd den här pokalen? Tack säger vi till helt fantastiska Beach Band som har hjälpt oss med musikunderhållningen som har fått hjulen att rulla lite snabbare här ikväll. Ines Usman, du är tillbaka efter turen i PVN. Hur var det? Ja, det var härligt. Det var som att riktigt känna nostalgin. Det var det. Var det som du minns det när du var 6-7 år? Nej, det här var ju mycket pirrigare för nu skulle jag ju köra själv också. Ja, men det gick bra. Ja, det gick utmärkt. Ja. Ines, du ska hjälpa oss att dela ut kvällens stora pris från publiken här ikväll. Den här bucklan, den har publiken bestämt att den ska tilldelas Pelle och Peggy Ambjörnsson i den här bilen som alldeles strax kommer att rulla upp här på rampen. Det är något mycket ovanligt. Har du sett någon sån här? Nej, faktiskt aldrig. Nej, det är en amerikanare, en simmer som ja, den väger rätt mycket, men jag tror det är nog bara att ösa på. Det går bra. Den här håller för lastbilar och det mesta. Den är suveränt vacker och jag tycker den är värd en applåd när den rullar upp här, eller hur? Trafikmagasinets stora pris delar vi alltså ut till den här bilen Simmer och till
Peggy och Pelle Ambjörnsson. Och kommunikationsminister Ines Uusmann lämnar nu över den här gigantiska pokalen till dig. Grattis, säger jag, Pelle. Tack så mycket. Ska vi, jag vet inte, men det är så vackert här. Om jag ska jämföra så måste jag säga att bilen är betydligt vackrare än pokalen. Jag tycker pokalen är vackert. Grattis än en gång, Peggy. Den här bilen, den ser man inte ofta i Sverige. Det finns inte många exemplar. Var har ni köpt den här? Vi har köpt den i Florida, närmare bestämt i Orlando. Okej, ja, det är en bil som ni har anledning att vara stolta över. En bil som, ja, tekniskt sett, vad ska vi säga, Göran? Ja, det här är ju en väldigt intressant bil. Det är ju en modern klassiker, kan man säga. Det är ju en bil som en typ som tillverkats i olika versioner. Det finns ju Excalibur och Clenet också. Med gammaldags design men med modernt chassi under. I det här fallet en Ford. Den är exempel på att en klassiker behöver inte nödvändigtvis vara en A-Ford, T-Ford eller gammal IFA. Det finns bilar som blir klassiker nästan som nya. Med det här så är det dags för mig att avrunda vår cruisingkväll här i Varberg. En helt fantastisk kväll med intressanta bilar och fantastiska människor. Om 2 veckor så är vi tillbaka igen, men då har vi förflyttat oss till ostkusten, till Nyköping. Och där ska vi förstås prata bilar, men inte bara det. Vi ska också träffa, ska vi kalla dem för luftens entusiaster, de som inte har en bil i garaget utan ett flygplan. Om 2 veckor alltså så ska det handla om både flyg och bil ifrån Nyköping. Tack för ikväll, säger jag. Say.